Wir haben den Gnabberei zu begrüßen. Jajamän, och då är Klappestappen igen, ska vi se då, 30 sekunder, vem från Klippestappen här, samma sin egen, den kommer loss här. Det är Davi Ekemo som får till en kanonstart, oj vad som har varit! Davi Ekemo, så är det Dennis Hagberg, har ni ingen på andra plats med sin 740. Alla minns väl Davi Ekemos rullning i A-finalen för något år sedan här nere, vilken jäkla resa. Nu ska vi se om han orkar hålla i, där är de utanför banan och klättrar och dammhålen bara bräker upp. Nu får han jobba av Davi, Dennis Hagberg ligger precis hack i hela bakom. Det är en härlig fight mellan Davi Ekemos. Startar med 239 på tredjeplatsen. Och det är ju Mikael Rappersson som är den mot på. Och det är fortfarande Davi Ekemo, det är en i Sandberg. Kommer här på andra varvet då. Så är det gulflagg utsängd och norrmannen parkerar sandbollen där nere. Och Davi håller fortfarande ledningen före Danny Sandberg. Genom tallkurvan, David Ekemo håller fortfarande greppet. Det är 15 öppen. Dennis jobbar allt han kan där bakom på andra plats. Hagberg ifrån och Haninge. Men det är visst inte riktigt. Nu har han tryckt upp tempot med sin 15 öppen. Öppnar upp en liten lucka till Dennis Hagberg på andra. Så kommer det med 239 närmare också Mikael Rappersen. Nu har han tre stycken framme. Fortfarande David Ekemo. Utsträcker framåt och håller fortfarande greppet. Med Dennis Hagberg och så Rappersen. På väg upp i tallkurvan för sista gången, det är inte för de här förarna, fortfarande Davi som håller greppet, Dennis Hagberg jagande på andra, Rappersen jobbar där på tredje, försöker hitta luckan på Dennis Hagberg nu då, kommer inte komma förbi där borta, fortfarande Ekemo som håller greppet. Och Dennis Hagberg jobbar på tredje, men det är Davi Ekemo som är sista kurvan kvar och på väg att plocka till första hitläge för dagen, det är 1500 då. Ska det bli Dennis Hagberg eller Rappersen som tar andra eller tredje plats, då återstår bara några meter. Davi Ekemo vinner där före Dennis Hagberg, trea Rappersen. Fjärde plats får vi in 330. Vi får bara om ingenting händer i sista kurvan. 330 som är Daniel Pettersson från Västergötlands fotoklubb. Och en femte 242. Och det är Mattias Hansen. Då ska vi se, åter till ordningen, 30 sekunder upp och då får vi se vilken gallning som plockar hem det här hit idag när de bär iväg. Här ner för backen kommer de, hela gänget väl samlat, vem kommer loss då? Det är 244 med sitt motorskåp, jajamensan. Och då ska det vara Jimmy Johansson från Pilatorps motorklubb i Skåne som är i ledningen för en Volvo Amazon som har lagt sig på andra platsen. Kommer han här på tillbaka vägen. Bra fug har han i sin nybyggda Volvo-skåp. Vänta, han finner bara den här vägen. Han har landat här på 343 och det är Jakobsson Sedin från Tidaholm. Och tredje har vi 328 uppe ifrån Örnsköldsvik. Roger Forsberg med sin Opel korsat. Och fjärde där har vi Svedberg på femtunna. På femte där har vi satt nummer 247. Joakim Jakobsson och sist har vi 245. Fredrik Lindholm från Idre. Och Daniel Svedberg hittar en lucka där borta i tallkurvan. Går upp på en andra plats. Jajamän, Daniel Svedberg. Fettskina uppe på en andra plats. Och det var i ledningen då. Det var någon Pilatorp. Det har vi 247. Det är Kille från Gotland. Det är Joakim Jakobsson. Han håller fortfarande greppet här framme i ledningen. Jimmy Johansson, Pilatorp. Det är Jimmy Svedberg, eller Daniel Svedberg, jagande spada. Kommer närmare nu, Daniel Svedberg. Ska vi se vilken påslag han har skruvat upp till Daniel Svedberg. Försöker nu ytterligare igen där borta. Så den gången gick inte. Och vi tar nya tag här så man kan hitta någon lucka här på vägen hem då. Fortfarande Jimmy Johansson där inne från Pilatorp. Riktigt fort med 99 nu. Och bara en kurva till den. Han hittar någon lucka där. Det är inte så lätt att ta sig förbi innan målet. Och hittar någon städer när det kommer bli så svårt. Johansson kommer att plocka hem det här inte med sin Volvo kommer precis före Danny Svedberg. De åkte riktigt bra. Och vi har på tredje Joakim Jakobsson Rosendahl. En ung pojk eller tjej där, då var vi lite förvånad. Så är det, Thomas. Då ska vi se, då är det klart för Tatsch, att sekunder kommer upp i luften. Och här bär det iväg, snabbast av plattan då, det är Agerheimar. Thomas Agerheim får till en kanonstart med Volvo upp i ledningen. Ska vi se vem som kommer ner på andra plats, 252. Det är Anders Jonsson från Ånge Motorklubb.
Men Thomas Hagerheim håller fortfarande ledningen om med Volvo-skåpet. Han kommer runt här borta genom tallkurven. Och så på väg tillbaka här ska vi se om han håller hela vägen hem då. Hagerheim från Stockholms byggklubb. Han vet ju också där bakom och går där 52. Han är 19. Och på tredje där har vi 327. Det är Robin Ångberg från Nyköping. Och sen en liten lucka ner till start med 250 på en fjärde plats. Mats Johansson från MK Kinda. Och femte, där har vi startat med 251, Douglas Jonsson, Tullerdalen, och alla till 254, Tove Boven och Rensingen, Köping. Det är fortfarande Thomas Hagerheim som håller ledningen, men det tajtar också nu, han är precis i bakhaserna där, Saab-åkarna, Anders Jonsson, Ånge-åkaren. Han är kvar på tredjeplatsen då, Robin Ångberg, i Köping. Fortfarande i ledningen med Volvo Kombi. Och Anders Jonsson, fortfarande kvar på andra med sin nybyggda Nyström i Ördan. Ångberg på tredje, nu attackerar han lite där Ångberg, se om det händer någonting borta i tallkurvan så blir det fight om femte, sjätte platsen där. De får ta uppdatering med varandra, men det är fortfarande som på taget. Och då har vi vår vän ifrån Ånge, Anders Jonsson, fortfarande då på en andra plats med sin sak. Det är till där för Ångberg som jagar på tredje. Thomas Hagerheim kommer att plocka hem hittet. Och där på andra plats kommer då Anders Jonsson, Ånge. Trea blir Robin Ångberg, Nyköping på fjärde, får vi 250. Mats Johansson, Kindan på femte. Inte avgjort ännu, men det blir väl 251. Douglas Jonsson och sitter på 254. Ove Boven Norén. Då tittar vi på 10. Snart upp 30 sekunder, kommer upp i där. Och då väntar vi på grönt ljus. Och så skickar vi iväg dem här då. Vem kommer snabbast iväg? Är det folkvagnen eller inte? Jo då, det är Jörgen Johansson från Falkson. Det är till folkvagn. Före 255 som tar hand om andra platser. Marcus Nordgren från Västerås. Marcus Nordgren är en duktig rallycrossåkare också har för mig. Lägger sig där bakom, men det är fortfarande Jörgen Johansson Falkon som har kopplat greppet med sin 1600. Håller igen så länge före Nordgren. Och tredje har vi då Hampus. En lucka ner till starten med 258 på fjärde. Lasse Smith ifrån Kinda. Och alla sitter på vem som har parkerat i räcket. Då borde det vara Christian Nilsson Tommelilla. Jörgen Johansson Falkon. Det är fortfarande mellan Nordgren och Hampus Östersund där, om andra tredje platsen. Han kommer ner i den här långa böjen och så upp i tallkurvan och där hittar han en lucka. Hampus jäklar med låda vad han trycker på. Och där var det inte en chans för Nordgren att hålla i. När Hampus Pettersson är från Bohus Racing, trycker mot Leo och förbanda. Så man kan få upp jäklar med låda och så Hampus Pettersson. Nordgren jobbar på en tredje, på fjärde har vi äntligen 258. Och det är Lasse Smith från Kinda. Båda 57 åker på avvåning. Och fortfarande i ledningen av. Det var ju Hampus Pettersson där. Kollar vi in där i tallkurvan. Det är fortfarande Jörgen Johansson. Och Hampus Pettersson åker hyskligt fort. Nu har han checkat upp hela försprången. Det är precis siktigt mot avklockan. Och nu ska vi se dem på två. Som håller ledningen före Hampus. När de kommer in mot målböjen här av Kommer ner här för backen och det är mycket, mycket jämnt start här. Det är 300 med 266 som kommer upp. 266 upp i ledningen. Det är Germund Liende Halli från nedre Hallingdalen, Norman då som har ledningen. Jag kallar han för Normannen, det är lättare att uttrycka det. Håller i alla fall greppet med sin Volvo. Skickar iväg med en kanon. Ska vi se en liten... Det är Dennis Larsson som är fan. Det är en härlig uppgång där på.
tredje platsen, här har vi 263. Niklas Kranti från Ydre på fjärde har vi 262. Niklas Johansson, Pilatorp. Femte där har vi 265. Jerry Lennartson, Tommelilla, sist har vi startat med 261. Micke Johansson, Kinda. Fortfarande Norrbangen då i ledningen. Järvund, Lien, kommer där borta och jagar hela tiden. Nu tar vi Lima-åken med sin Nisa, den är startad. Kommer här i täten, håller fortfarande greppet. Norrmannen då. Flyter ut, ah så här, vad händer där? Någonting med fram, och krokbunka, aj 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 aj. Ja, se om man kan hålla igenom fötterna. Fortfarande i ledningen med sin Volvo Olsson Kortsson. Järven igen då. Riktig fight om tredje, fjärde, femte platsen. Ska vi se om idrottaren här, det är väl Niklas Johansson. Niklas Krantz som har tredje med vård på kommer där. Och ska vi hålla i där, vårt uppvakt utan kommer på detta lucka där. Niklas Krantz kommer närmare Mikran här nu, får se om han orkar hålla i. Allt jämt med det där Järven Lindahl vinner hit. Det låter Mikran då som nu släpper till. För kör här, det gick inte alls, där flöt han ut alldeles för långt. Och vi passerar utav hela gänget. Tvåa blir då Niklas Krantz, Yngre, trea kommer 265. Kan du lämna från 4, 262, 5, 2, 6, 4. Snabba. 30 sekunder upp. Och så skickar vi iväg baggarna och tar resten av gänget och det är inte 271 som får en utsattat uppledningen. Hej vad det flög iväg, 271, rea västning från Linda. Den där baggen är samma baggen som Jenneforsan vann med damerna förra året. Kommer här i ledningen då, jäklar vad framhjul åker upp i luften när den ligger ner där. Och den pratar med dem igår i alla fall. Men han håller i alla fall ledningen bredvid. Jag trycker på här fram i ledningen som står härliga till. Och på andra har vi 272. Det är Andreas Karlsson och Vida Berg på tredje. Har vi Lundström på fjärde vakman på 5340. Björn Låsen allra sista till 268. Halvard Sundqvist. Brian Westling Kinda. Och Sundström, han får en riktig fyrtjärn. Men det är fortfarande i ledningen Westling ifrån Kinda. Brian Westling 270 åker på svart flagg. 270 vapen på svart. Och på andra platsen har vi Johan Andreas Karlsson och Stina Berg. Riktigt bra går den banken där framme i ledningen Kinda Håkan. Björn Johansson för 270 har fått svart. Klockren hitvägen här för Brian Westling för Andreas Karlsson. Trea kommer 340 då som är Björn Johansson. Och fjärde får vi